Dagen har nått middagshöjd i staden och i Robin Wagners scenografi. Wagner som har jobbat tillsammans med Lars Rudolfsson i Kristina från Duvemåla och också med Björn och Benny i Chess och som har gjort mycket på Broadway. Och i New York återfinner man också den här fenomenala koreografen Peter Jakobsson. Alltså han har gjort de här kromosomiska larmarna bland annat. Och Kersti Vitalis kostymer sist men inte minst. De här svarta skiljetecknen som vi finner på larmarnas bringor. De kommer att få en skrämmande innebörd i nästa akten, sista och andra akten. Och nu ska vi över till ett annat slags sår, nämligen sålet i valrörelsen. Eller ska vi säga det tomma och meningslösa pladdret som ingenting betyder. Det är alltså dags för Aktuellt, men efter Aktuellt så återkommer vi, eller operan med de riktiga orden, de är krona och fågelsång. Så häng med!